är något mycket mer. Senare säger att djävulen själv bor som en svart spindel i dess tornvävnad och tvingar människorna att dansa. Hur man ansöker flamencons ursprung finner man den ingenstans. Flamencon skrivs inte noter. Den lever bara i dansen, i gitarren, i sången. Den får melodi och steg. Nerv och rytm både av stundens ingivelse och av århundradens traditioner. Kanske är det tack vare sena som flamenco lever kvar, att den sjunges och dansas ännu idag. Danserna är många. Bolerias, Solaris, Alegrias. Alla med sin speciella karaktär. Men segrien som pojken dansar förmedlar intensiva strama och mystiken i flamencon. Rytmen växer där som havets. Avtar och ökar. Döljer liksom hela tiden en behärskad sorg. Millonario, miljonären kallas pojken. En fattig, en okänd. En möjlighet finns att en vacker dag blir berömd. Blir en miljonario. Det används i berömmande mening. Är det små flamenca, säger Conchita om sin lilla dotter som snart fyller 8 år. Om 6 år är hon giftasvuxen och hennes pappa har redan varit ut en pressman åt henne. De rigorösa sederna inom senarstammen förbjuder henne att ens snegla åt någon annan man före bröllopsdagen. Rafael han får ett friare liv. Men den flickan som till slut blir hans brud måste givetvis vara lika orörd som hans syster.